Och de kommer där ur svängen och har cirka 100 meter kvar till start. Galopp för nummer 4, Speedy Face, invändigt 1, 7&7 som öppnar mycket snabbt där utifrån, kommer 2, Rubio 6, Enterprise. Nu längre ut bland annat nummer 7, Calle Crown som tas upp, med det nummer 1, 7&7 som leder, följd av nummer 2, Rubio. 200 meter var i 07,6. Där bakom sedan som fjärde, där befinner sig 3 King on the Hill. När vi kommer ur den första svängen så leder nummer 1, 7&7. Kommer till passering för 500 meter utav loppet, gör det på 1,10,7. Fram i andra spår då som första hästen, bit ner nummer 5, Von Wise Ass. Följd av nummer 7, Calle Crown. Nummer 5, Von Wise Ass, tar sats här fram utvändigt och ledaren. Ut där framför också då nummer 6, Enterprise. Hängandes i tredje då nummer 5, Von Wise Ass. Andra utvändigt till 3, King on the Hill. Tredje utvändigt 7, Calle Crown. Men det är nummer 1, 7&7 som leder. Kommer till 1000 meter här alldeles strax. Gör det på kilometer. Tiden är 12,2. Lugnfata då. För nummer 1, 7&7. Följd av nummer 2, Rubio i ryggen. 5, Von Wise Ass finns nät på utsidan, följd av King on the Hill som är tvåa i andra spår, tredje utvändigt 7, Calle Crown, men det är nummer 1, 7&7 som leder. Följda bakom utav en pig nummer 2, Rubio. Först i andra spår nummer 5, Von Wise Ass attackerar, gör bland annat nummer 3, King on the Hill, och 7, Calle Crown som dock galopperar. Då kommer vi in på upploppet, så leder nummer 1, 7&7. 1-7, 1-7. Då kommer King on the Hill långt ut i banan. Utan lucka 2, Rubio. Men invändigt med klart grepp. Nummer 1, 7-7. 1-7, 1-7. Erik Adielsson igen. Den här gången med Frode Hamres 7-7. Lätta steg in i vinnarkirken och lite brådig steg. Det är diamanten som hägrar, eller? Ja, jag vill gärna ge den tid han ska ha. Det ska du få i värmningen också. Men vi måste först kommentera vinnaren här som gjorde årsdebut 7&7. Hur var bekantskapen? Det var en fantastisk travare. Han brakade i vagnen 2-3 gånger riktigt rejält. Precis när han skulle accelerera. Han gick i en ny vagn. Vi får nu gå en bredare vagn till nästa gång. Men det visar också en fantastisk uppfattning att han ändå fortsatte accelerera och höll sig i trav. Och sen, det är klart att det är inte optimalt att börja ta igenom 300 kvar, 400 kvar för att hålla in i Örjan. Men samtidigt så var jag osäker, det är länge sedan han tävlade. Och, jag valde att hålla igen lite och då köra sista 100 istället, och nu gick det. Hur riskabelt är det där då, när han slår i vagnen sådär? Är det... Ja, det är jättestor risk att de galopperar. Men han, det var en tekniker utan dess like. Här är sista 50, tankarna? Ja, men jag tror nog att hade jag kört undan i sista sväng, då tror jag att jag har bättre chans mot de utvändiga, men kanske svårare mot Örjan och Daniels häst i rygg. Så att det där är en avvägning. Nu vart det rätt den här gången. Härligt. Nu ska du få springa tillbaka och segerdefiliera och värma diamanten. Tack. Erik Karlsson som vinner, och vi passar ju på såklart. Och så tar vi ett surr såklart med... ägarna också till 7&7. Först segerfotografi, så blir det segerdefilering också såklart. Här i Prix Kangsirmer 2018.